Tretinio, kostnaden kokronor för att hyra en musikanläggning i x timmar, ges av formen, skriver det, k är lika med, stor k ska det vara. 1200 adderar med 150 x. X är timmar. Okej? Lös ut x ur formen, vi vill ha bara x ensam. Så har vi k är lika med 1200 adderar med 150 x. Jag vill inte ha 1200, så subtraherar jag båda led med 1200. Så den här blir 0, så har vi 150 x är lika med k, subtraherar med 1200. Sen dividerar jag båda led med 150, så har jag 150 där. Så har jag bara x kvar. K, subtraherar med 1200, dividerar 150. Ska vi titta på b, fråga b. Hur många timmar kan Martin hyra anläggning för 2775? Så har vi K, lika med 775. Så har vi 2775, så tar vi 1200, dividerat med 150, är lika med X. Hur blir det nu då? 5, 7, 5, 1, 5, 75. Vi där är med 150 är lika med x. Så har vi x är lika med 1, 5, 7, 5. Vi där är med 150. 10,5 timmar. Vi ska bara kolla om det är sant en gång till. 2775 subtraherar med 1200. Ja, 1 dividerat med 150. Ja, 10,5 timmar.